Har vi ljud i denna micken? Nej, det har vi inte. Jag tar den. Yes! Vi är så bra kallat grupp D då, som kör egenskrivna låtar som inga andra gör här ikväll. Det där var en låt som jag har skrivit som heter Clear Skies. Varför den heter det tror jag är... Det blev en vårlåt lite när det blev så här fint väder. Och det var därför den fick heta så. Vi ska gå vidare till en annan låt som Jennifer har skrivit. Som du får ta och presentera själv, tänker jag. Ja, vi ska spela min låt. Den har fortfarande inget namn. Så tips. Tack. Men den handlar väl lite om när ett förhållande är slut. Och du själv vet om det. Och den andra personen vet också om det. Men kanske inte lika ute ur det här förhållandet än. Och det hejdået och kanske lite så. Nu räcker det. Nu får det faktiskt vara slut. You know it's over. I'm not the one. No use in fighting, I'm already gone. No use pretending, but I know you're hurt. But I can't stay just to keep you safe. And I can hold you just one last time. Only make it worse. I think it's time now, I'll let you go. It's over.
Så, då har det kommit fram till min låt. Den heter, fick också ganska sent i processen namnet Flavor of the Month. Och det har verkligen ingen djup mening, utan det är det första låten som jag har skrivit i femtakt. Och det tyckte jag var en ny smak, så jag fick lära mig. Helt enkelt. Så vi sätter punkt och kör igång. Thank you.
Hallå? Mm. Gud, det var... Ja, det var inget. Men, men nu ska vi, har vi kommit fram till vår sista låt. I en stor applåd till dessa magiska musiker och deras fantastiska musik. Vi har Jennifer på sång, vi har Axel på piano, Gustav på bas, Sixten på gitarr och mig på trummen, tänkte jag säga. Ellen heter jag. Ja. Yeah. Så nu ska vi spela en låt som jag har skrivit, som heter Nästan ett hejdå. Och den handlar väl lite om att, ja, ganska tydligt att hur det känns att nästan förlora en person. Så det är liksom känslosvallningar, lycka, sorg. Ja, så nu ska vi på en resa. Tack för mig. Thank you.
Thank you.
så mycket.